Hej och välkommen till Naprapatlandslaget. I den här videon så ska du få känna oss och vårt koncept lite bättre. Vi hjälper människor med problem relaterat till muskel och leder. Och det kan vara sig huvudvärk, axelsmärta, musarm, tärnsambåge, ont i ryggen, höft, knä och så vidare. Vi etablerade sedan 2002 och väldigt snabbt så blev vi världens största naprapatkedja. Vi jobbar varje dag för att vi ska hjälpa människor att må bättre och prestera bättre. Och vår mission är att vi gör Skandinavien friskare. Vi har en vision som heter bäst på muskel- och ledbehandling och jobbar kontinuerligt för att vi varje dag ska bli bättre för att ge våra kunder en ännu bättre upplevelse och ännu bättre bemötande och resultat. När det gäller hur vi arbetar så är det några saker som är väldigt viktigt för oss och det ska jag berätta lite om nu. Och det första är en liten parentes, men det är en väldigt viktig parentes och den kommer från Hippokrates som är den moderna medicinens fader. Hippokrates satte först på listan, som det fortfarande är inom hela medicinkåren, att primum non nocere, som på engelska betyder first do no harm, eller på svenska att vi inte ska skada någon. Och det är en parentes, men ändå en viktig parentes. Så primum non nocere. Det här har två praktiska följder för oss och det ena är om vi får in någon med ont i ryggen eller huvudvärk eller vad det nu ska vara och vi misstänker att det är någon underliggande sjukdom eller något benbrott eller liknande som kan orsaka problemet, så ska vi skicka dig vidare till rätt läkarinstans eller vad det nu kan vara så att vi inte behandlar det som vi inte ska behandla. Det andra som är viktigt är att vi behandlar på rätt ställe och med lagom mycket output så att det blir bäst möjligt resultat utan biverkningar. Och i medicinens värld så har vi någonting som kallas för terapeutiskt fönster. Och ett terapeutiskt fönster, det vill säga att man har någon effekt. Det kan vara någon medicin eller i vårat fall manuell medicin. Vi gör någonting oftast med händerna för att påverka en kropp. Det har en viss effekt och den effekten ökar med styrkan. Sen har vi tid här. Och då är det så att vi har ett terapeutiskt fönster här. Så om du exempelvis har huvudvärk och tar en huvudvärkstablett så ska det en tablett i normala fallet gå till det terapeutiska fönstret där det verkar. Du blir av med din huvudvärk. Och sen förhoppningsvis klingar det bort eller när medicinen går ut så kommer det kanske i värsta fall tillbaka. På samma sätt är det med vår behandling och manuell medicin. Vi ska se till så att vi gör den inputen som gör att vi kommer upp i ett terapeutiskt fönster och behandlingen har effekt. Gör man för lite behandling så kommer man inte upp i det terapeutiska fönstret och ger man för mycket eller för hård behandling så kommer man över det terapeutiska fönstret. Detta motsvarar att man skulle ta 8 huvudvärkstabletter för sin huvudvärk. Och då får man det som kallas då för biverkningar. Och här vill vi inte ligga, utan vi vill inte ha några biverkningar, utan vi vill helst bara ha en god verkan. Så primum non nocere, som är en parentes, men en viktig parentes är vi ska se till att om du har någonting som ska undersökas hos läkare så ska du det. Och vi ska också se till att vi behandlar det på ett sätt där du får god effekt utan att du får för stora behandlingsreaktioner eller smärta på vägen, såklart. Nummer 2. Vår behandling, den är designad för individen och det problemet som den har. Och vi har primärt 3 olika behandlingstekniker eller modaliteter som vi tycker är väldigt effektiva. Vi har även flera, men de 3 vi använder mest av är ledbehandling. Och det kan kallas exempelvis ledjusteringar eller manipulation eller artikulation. Det är olika sätt att jobba på en stel led så den återfår sin goda rörlighet. Det andra sättet kan kallas muskelbehandling eller muskulering. Och det är såklart att en kropp består av väldigt mycket muskel och led och de här samverkar med varandra. Och ibland är problemet mer kopplat till muskel och ibland mer kopplat till led. Vi i naprapatlandslaget försöker göra det bästa av 2 världar och behandlar båda de här som regel.
Den tredje behandlingsmodaliteten vi har, det är akupunktur. Och vi använder inte ingången med traditionell kinesisk akupunktur med meridiansystemen, utan en lite mer västerländsk filosofi som kallas medicinsk akupunktur eller biomedicinsk akupunktur. Och med den här behandlingen så ska du ha fått en bättre rörlighet och en bättre funktion i din kropp så att du kan må bättre och prestera bättre. Du är välkommen till oss. Du hittar oss på naprapatlandslaget.se där du också kan läsa om olika smärtproblem.